och välkomna till en ny Egg Wars video. Och jag är här med Keku Cake. Hallå. Hej. Hej på er allihop. Hej. Idag spelar vi äggkrig. På, vad heter mappen? Magic. Kasta ägg på det. Ja, Magic. Okej. Okay. Men det, alltså, det låter så basic. Ah, ja, är ditt lag. Det låter så basic liksom, så här Egg Wars. Det låter bara som att man kastar ägg på varandra liksom. Äggkrig. Ja. Och så kan man inte ens kasta ägg på varandra. Nej, vi är med det här han som är gillar oss. Han skriver hej hej Xvis och hej KKK. Understreck X understreck like a pro understreck X understreck. Tja, bror. Fint namn menar du? Okej, vi har fått subs med oss. Det här kommer att bli underbart. Underbart game. Det är jättebra. De är de men bästa. Ett problem dock. Den här banan kommer fortfarande ta ganska lång tid om vi har otur. Men det är okej. Okay. It's okej. Det löser sig. Men och så har vi det här med nya PvP och grejer också. Åh, oh, ja, jag har inte spelat någon PvP i nya grejen. Så vi får se hur det går. Alltså ett stensvärd skadar upp ett halvt hjärta. Det är skönt. Det skadar legit ett halvt hjärta. Ja, det är mindre bra. Det är mycket mindre bra. Oh well. Jag tror, vi kan göra det här tror jag. Ja. På något sätt så alltså, ja. Kan man muta folk? Muta? Ja. Jag vill muta den här snubben. Egg Wars Shop. Ska köpa lite blocks. Jag drar. Nej, det här stensvärdet ser lite knasprigt ut. Du får 25 iron. Knasprigt? Vad betyder det? Nej, ingen aning. Men man måste typ använda sköld och sånt nu. Sköld finns inte där, eller? Han tar den inte. I don't know, man. Det finns förmodligen i survival games. Hallå, vi är redan i mitten. Är vi där? Ja. Jag håller på att titta ifall det finns sköld. Det finns förmodligen på armor i sådana fall. Oj, jädra, ramlar ner. Det finns sköld! Åh, vad coolt! Woho! Det kostar 3 diamonds. Jag plockar en massa saker i mitten nu. Men, jaha. Ja. Utan mig, ja. Jag har 3 diamanter. Oh, jag har 5 diamanter. Okej. Ja. Ja, utan mig, ja, okej. Men vart fan, där är mina morötter. Vad gör du ens? Jag håller en morot i min vänstra hand och ett svärd i min högra hand. Vad bra, jag är jättehungrig. Kan du komma med morötter? Morötter. Morötter, ja. Nej, jag får på ner där jag dog. Vad gör jag? Det är lugnt, du respawnar. Ja, men droppade sakerna? Nej. De försvinner? Jajamän. Bajsspel. Jajamän. Ja, oh, det var jävla dumt alltså. Nu ska jag gå och köpa en sköld. Jag måste prova hur det är. Vad gör han? Vart är de? Eller hur mycket kostar de? 3 diamanter. Oj då. De är på armor. Vi spelar med 2 fans. Vi spelar med 2 fans. Alltså det här är ju typ en video med subs egentligen. Nu har vi gjort den. Ja. Jag har aldrig gjort det innan faktiskt. Det är inte så här medvetet. Så här bara, här är subs. Inte jag heller faktiskt. Så nu har jag sköld, kolla. Åh, jädrar. Kolla, vad för en. Ja, det är coolt. Jag ser vilken warrior det är. Den lägger det där. Notice me. Kom så skyddar du mig. Vänta, jag ska köpa armor först. Okej. Okay. Ja, just det. Armorn suger tydligen. Ja, shit. Men ska, alltså, om båda personers armor suger så är det ju lugnt liksom. Ja, men då. Okej, dö inte. Jag ska bara dö en annan. Nej, jag skulle köpa mat. Okej, så man kan blocka med skölden? Ja, det kan man. Det är det som är mer igen. Nej. Akta dig, det kommer folk här nu. Ja, men vi tar dem. Jag har sköld. Ja, okej. Vänta, jag kommer. Jag har ingen mat. Kom då, mannen. Han har morötter i handen. Jag har en sköld. Jag känner mig så mäktig med den här skölden. Can I have some carrots, please? Nej, fan. Jag skrev i teamchat. Please. Håll på ner! Ta han! Han kommer aldrig dö nu. Det var ju annars. Nej, den här snubben kom. Men nu. Han hoppar ner. Vad bra. Var tog du det? Vad är det till här? Jag har han! Jag vill kolla. Men han springer efter dig! Blocka med skölden medan du slår också, typ. Åh, nej, han kan knuffas ner. Nice! Hallå, jag måste verkligen äta. Tack! Ska vi dra oss tillbaka och köpa mat? Ja, jag går så jävla sakta. Jag är en snigel. Är du snigel? Nej! Jag går så sakt, jag bara... I'm coming and getting you! Åh, gud, jag tror att du har ett stup ner här. Nej, jag var inte.
Dödshot från en snigel. Nej, vad heter den? Ja, den heter så. Det är en bästa sådär. Låten. Har du råd med maten? Ja, massa mat. Okej. Fem mat. Jag har 18. Åh, jädrar. Spenderar allting. Jag spenderar mitt liv på mat. Oj. Okej, de är och slåss där. Vi måste köpa... pickaxe. Vänta, har du 2 guld? Nej, men en. Nej, dang it. Jag har 14 guld. Jag vill ha 16. Kanske finns här någonstans. Finns ingen guldgenerator här, eller? Nej, den är trasig. Nej, kostar 5 guld att laga den. Gör det. Ja, jag gör det. Vad fan gör man? Aha, så. Det kostar 4 guld att laga för mig. Va? Ja, då fick jag. Det stod 5 för mig ju. Jaha. Va? Nej. Jag kanske fick en med en gång. Jag tror inte det dock. De kommer ju här. Gron kommer upp, ska jag. Gron. Gron. Det är Gron. Det är Gron. Ja, kan vi inte skydda våran Sonny istället? Varför skriver han Skype ni? Oh my god, flera gånger. Nej, vi skypar inte tyvärr. Vi teamspeakar. Det gör vi faktiskt inte. Vi skypar om jag ska vara helt ärlig. Ja. Skypar ni? Oh my god. Oh my Skype god. Ni, oh my god. Oh my god. Vart är den där Gron? Han springer här bort. Inte Gron. ägget som vi ska skydda. Är det? Va? Här. Vart? Här. Vart är du? Här är jag. Nej, du springer fel håll. Var är du någonstans? Mot mitten. Här är Tobias, här är Keku. Är det vårt? Är det det? Okej. Okay. Vart är du nu? jag har en känsla av att de är här inne någonstans. Ja, jag tror också att det är någon jävel här inne nu. Den här jäkla Gron alltså. Den här snubben är de seriösa. Alltså, jag har ju en offentlig Skype egentligen som jag skulle kunna ge ut. Men det känns fortfarande konstigt på ett sätt. Ja. Vadå? Alltså, vad jag inte fattar alltså är att man har så mycket iron. Men man är ju crafting table. Och så kostar det 5 diamanter för att göra iron chestplate. Liksom. Åh, gud. Man får inte skriva OÄÖ. Nej, men skriv inte till Skype. Kan vi gå och göra någonting istället? Ja, vi drar till mitten. Ja, får man inte skriva OÄÖ? Det är det dummaste. Ja, eller hur? Det står typ att det är inappropriate letters eller någonting. Inappropriate language. Ja, verkligen. Hallå, är det Lilypad Gamer? Sorry for big. Såg du hur mycket hon dog eller? Hur mycket hon dog? Ja, hon dog så jävla hårt. Den snubben bara bryr sig inte längre. Jäklar, han skadade 3 hjärtan på mig. Jag mördade alla. Jag dödar allihop som jag tittar på. Nej, ska vi springa? Ja, vi kör. Kom. Vi kör. Har du pickaxe? Nej, jag har pickaxe. Ja, vad skönt. Kolla nu. Det här måste käka. Åh jävlar, de har mycket saker. Kom, vi kör alltså. De har också sköld. Hallå? Vänta, jag har deras ägg. Men hjälp mig istället. Vart det? Nej, det är lugnt alltså, det är lugnt att köra mig. Jaha. Nu är det jätteonödigt det här. Det är ingen av dem som har ägg, det är bara vi som har ägg. Jag dödade den. Jag kan inte slå han. Jo, men du måste chilla istället. Kom hit, eller vänta, spring iväg. Jäklar vad jag hatar den här PvP:n alltså. Ja, jag tycker det är ganska lätt alltså. Man måste bara chilla lite mer. Det är lättare för mig. Ja, men jag var ingen sån här som någonsin chillade, utan jag bara hade sönder datamusen typ. Jag sprängde den när jag tryckte. Small. Galet. Okej. Hallå, det är en annan snubbe som springer till mitten. Ja, det är du. Hello, it's me. Nej! Nej! Det är bara gröna kvar nu dock. Så det här, kolla vad bra grejer de har! Vänta, va? Men vi går och använder en annans sån. Har du hur många diamanter har du? 2. Jag har 4 bara. Åh nej, det är kört. Vi får inte förlora det här. Har du stensvärd? Ja. Ja, men då skaffar vi ironsvärd för i alla fall. Men vi har lite diamant, vi har 8 diamanter nu. Så kom, vi går hit bort och köper lite saker för dig. Ska vi köpa järnrustning? Jag håller på att hoppa ner, men det är lugnt, jag klarar mig. Det skulle inte vara så bra. Då hade jag gått och lagt mig, tror jag. Ja, jamma. jag köper ett ironsvärd till dig nu. Gör det. Här, ta diamanterna. Eller vänta, hur mycket kostar diamantsvärd? Okej, det kostar mycket. Jag droppar ett sånt svärd till dig nu. Vad håller du på med? Kolla, snabb jag är. Nej. Är det? Nej.
Kan du bare flyge frem og tilbake for meg? Nei, jeg skal kjøpe en skjøl til meg. Var du nei? Ja. Hva prater du om? Men tar du dupa i sverdet? Jo. Så. Jo, jeg visste. Nice. Nå jædrar, jeg har masse mat. Vent da, vi måste... Hva heter det? Vi måste samle oss med vårt lag. Gud. Ja, men vårt lag antagligen är död. Nej, men vi har en kvar. Nej, han är död nu. Ja. Nej, vänta. Nej, vi har alla kvar. Ja, jag fick för att vi var grön. Ja, för Guga Teblo och Militär Mido är oss. Nej. Erik med bara, okej. Okej. Vart är de då? De är över oss. Titta, vänta. Hur fan ska vi göra då? Jag är bara att dra sig tillbaka till vår ön här. Okej. Okay. Och köpta, för jag har sköld. Jag med. Har du sköld nu? Ja. Yes! Ser du inte på mig? Jag högerklickar, jag vill se ifall det går fort nu. Höger, håll inte in. Spamtryck den. Det går ju visst fort! Nej men alltså man... alltså jag fattar inte vart de är. Help oss! Uppe! Ska vi upp här? Ja, vi går upp här då. Uppe, okej. Är de där uppe? Ja, de är där uppe! Ja, det är de. Akta så de inte slår ner dig. Jäklar, vad högt upp de är! Hur ska vi göra det här? Han är Charles på Erik. Rod. Han är på rod. Va? Ja, det där är han! Okej, det där är han tror jag. De är här, båda två. Lever de? Nej, det är en som är död. Nej, alltså båda här. Nej, en i laget är död. Tror jag. Ja, en i laget är död. Jag stängde precis in mig själv. Jag stängde precis in mig själv! Är du seriös? Jag sitter fast och jag slår på någon. Han dog. Jag sitter fast. Nej, jag sitter fast längre. Hon öppnade för mig. Har du honom? Jag tror det. Här kommer jag och Leroy Yank. Dör inte! Yes! Yeah! Vilka... Ah, jädrar vad du laggar. Det gör för mig med. Oh, jag bara droppat till 15 FPS där. Oh, wow. Ja, det var ju en snabb match. Jag tror inte... Jag vet inte riktigt. Hur långt är det? 12 minuter. Vi kör en till. Okej, vi kör Storm nu då. Är det bara... Är det två på all... Åh, oh, jädrar. Det här kommer ta aslång tid. Vad är det med dig? Det kommer inte alls. Vi kan göra det här. Det är lugnt. Nej, sjukt. Vad är det här för helikoptrar du är i? Helikopotoptrar. Nej, så heter de inte. Så, jag bröt benen, men det är lugnt. Skönt. Vart är ironen? Där. Så tar du allt? Ja, jag tog allt. Men det är okej. Här så låter det ute. Det är något som är ute och smäller typ där ute. Jag tror det är Oscar. Mitt i vintern. Oscar? Vem är Oscar? Det är Oscar, blixtrar. Ja. Aha, see, ja, det var nog det sämsta skämt jag varit med. Jag slängde detta på dig och du tog inte upp det. Gjorde inte. Men det var vad? De är redan förstör. Jag går och förstör deras då, kom. Jag springer och förstör deras istället. Vad fan? Nej. Vänta, chilla. Jag har deras. Jag förstör deras. Jag springer över till deras sida. Jag kommer dö. Det här. Jag sticker. Ah! Nej, jag dog! Snabbaste Egg Wars-matchen alltså. Jag sa att det inte skulle ta lång tid. Was it worth it? Dang it! Det är lugnt, jag har dem. Vad är det? Jag har dem. Alltså det var den enda som gick över. Nej, det var inte den enda. Nej, jag dog. Jag är nöjd att jag fick deras ägg i alla fall. Matpaus! Ja, jag kan avsluta den här videon här. Den blir lite kort, men det är okej. Okay. De här folket, alltså de... det här är riktiga så här, de bara förstör allt skoj. De gör det snabbaste sättet de kan förstöra för andra. Och sen de förstör för dem själva också, för på grund av karma liksom. Ja, det där så... var instant karma in my opinion. Nu står de här och sörjer bara två här. De bara, står där och tittar ner i marken. En lämnade till och med. Nej. Jo. Åh, vad värt. Nej, nu blir jag lite arg faktiskt. Ja. Vad tråkigt. What to do? Men vart är det någonstans då? Vi måste avsluta tillsammans. Ja, okej, okay, vänta. Liv. Jag är lobby 2. Lobby 2? Är det jag? Nej, vi är på samma. Hej! Okej. Okay. Ska hålla här i vänstra handen, ska hålla en bok i höger.
Åh, jädrar! Make your choice! I chose... Vänta... Here you go, my love! Okej. Det här är Valentine's Day då. Jag vill inte ha. Här. Accept my love! Nej! Vänder om och springer för livet. Ja, jag drar till den här fina hästen här. Ja, häst och häst. Ja. Okej, det är dags nu. Jag sitter fast. Fuck! Det är dags nu. Då kan man knuffa varann. Hejdå! Hejdå! Okej, nu säger jag hejdå till vin också. Hejdå! Jaha, okej. Jag menar, tack för ditt, alltså. Får ni gärna gilla videon om ni vill. Och så får ni gå och titta på Kekos kanal också om ni vill. Gör allt. Va? Gör allt som går. Okej, ja. Ja. Dela videon på Facebook. Skicka den till alla era vänner. Berätta gärna för klassen. Ja. Berätta för läraren också. Nej, okej. Det är dags nu. Ja, nu. Hej då. Nu är det slut för idag. Tack och adjö för idag. Tänk på mycket vad gjort. Vi tänker dagen går fort. Men nu är det slut för idag. Hej då. Nej! Hej då! Hej då!